Okay. Hamnar den automatiskt där. Jag tar bort det som vi gjorde tidigare. Jag hamnar i samma syntaxfil. Så ser kommandot ut för att beräkna reliabilitet, Cronbach alfa. Med det som vi har klickat för där också. Det är nog den där som vi får då. Scale if item deleted. I det här fallet så skulle vi kunna kopiera den här. Kopiera. Klistra in. Och sen byta ut de här variabelnamnen. Mot namnen på de variablerna som ska ingå i det här fallet i faktor 3. Okej. Okay. Och så skulle vi göra likadant för faktor 4. Ta bort dem där. Som ska ingå i faktor 2 och skriva in dem som ska ingå i faktor 4 och så vidare. Men då har jag gjort en sån i förväg. Ungefär som i matlagringsprogram. Så heter den. Så då har vi. Ja, jag har faktiskt alla 5. Så där ser kommandot ut för att beräkna reliabilitet. Och i det här fallet för de frågorna som är tänkta att ingå i index 1. Här har vi de frågorna som ska ingå i index 2, index 3, 4 och 5. Så vi kan köra dem. Run. Run all. Kör vi allihop på en gång. Så. Då kan vi kika här. De kommer upp i output-filen. Ja, då har vi nog den där 2 gånger, ja. För vi kör den först och sen igen i indexfilen. Okej, okay, faktor 1 alltså. De där 8 frågorna ingår. Cronbach alfa 0,89. Alla frågorna ser bra ut. Det är ingen som drar ner på alfa. Okej. Okay. Faktor snedsträck index 2. 5 frågor. Alfa på 0,90. Det är riktigt bra. Okej. Okay. Kolla här, är det någon som är högre än det där värdet på 0,902? Nej, det är ingen som är högre. Inga negativa korrelationer, bara massa positiva, starka positiva korrelationer. Index 2 ser bra ut, alla frågorna hänger ihop, den är homogen. Index 3, 0,82, lite lägre men det är bra det också. Okej, okay. Är det något värde här som är högre än det värdet? Nej, det är det inget. Inte, inget index som drar ner på alfa. Bara positiva och hyfsat starka korrelationer. Ser bra ut. Den är homogen. Nästa index. Okej. 6 frågor. 0,81. Det är fortfarande bra. Inget värde här som är högre än det. Det är inget item som drar ner på alfa. Bara positiva, hyfsat starka korrelationer. Och sen den sista. 0,80. Okej. Inget värde, inget item som drar ner på alfa. Bara positiva, hyfsat starka korrelationer. Okej, okay, det här fallet var det alltså så, vilket är väl relativt ovanligt. Jag misstänker nästan att jag har rensat den här sen tidigare. För annars brukar det väl vara att det kanske är någonstans något item som drar ner på alfa och så funderar man på om man ska ta bort den eller inte. Men det här fallet var det inte så, utan alla item i alla 5 faktorer är homogena. De faktorerna är homogena. Alla item hänger ihop med de andra item i dessa faktorer. Så nu ska vi skapa våra indexvariabler. Nu har vi så att säga fått argument för att det är vettigt att göra det. Allihop är homogena. Så då ska vi göra så att om vi börjar med den där första. Alla de här 8 frågorna mäter alltså avståndstagande från våldshandlingen. Ett högt värde på alla de 8. Ett högt värde på alla de 8 står för en hög grad av avståndstagande. Så vad vi ska göra nu är att vi skapar en ny variabel. Och i den nya variabeln så ska varje försöksperson, varje respondent ha ett värde som är lika med medelvärdet för den personens värden i de här 8 variablerna. Och då får vi en ny indexvariabel. Okej, och då är det så att i den nya indexvariabeln är så att ju högre värde en person har, i desto högre grad verkar han eller hon ta avstånd från den här våldshandlingen. Okej, okay. Så vi kan börja med den. Och vi gör det här, precis som vi gjorde med spegelvändningen, så kan vi göra det här med compute-funktionen. Så vi klickar här i listan, vi klickar på transform, och så det första alternativet är compute. Då ligger det som vi gjorde förut, det ligger kvar. Okej, okay. Jag gjorde det med vilje så att den här rutan syns i bakgrunden här, så blir det lätt att hålla koll. Det är de 8 frågorna vi ska köra ihop.
Okej, vi kan ju klicka på reset här, så nollställer vi. Vi ska skapa en ny variabel av dessa åtta. Och då är det så att den nya variabeln kommer att mäta grad av avståndstagande från våldshandlingen. Då kan vi ju kalla den för AFV till exempel. Avståndstagande från våldshandlingen. Okej, och värdet i den ska vara medelvärde. Okej, kommandot för detta är min. Nu blev det versaler eftersom jag har caps lock intryckt. Det funkar lika bra med gemener. Min är kommandot. Och sen det som medelvärdet ska baseras på ska stå innanför parentes, ett kommatecken mellan alla variabler och inga blanksteg någonstans. Så vi skriver en vänsterparentes. Så kan vi ju kolla i listan här. Fråga 1 ska vara med. Så vi dubbelklickar på den. Så. Och så skriver vi ett kommatecken. Jag skriver från mitt vanliga tangentbord. Fråga 3 ska vara med. Kommatecken. Fråga 9 ska vara med. Kommatecken. Fråga 14 ska vara med. Kommatecken. Och sen 6, 7, 8 och 10 ska också vara med, men de ska vara spegelvända. Så de har vi här. Rev 6, rev 7, rev 8 och rev 10. Okej, inget kommatecken efter den sista, utan då blir det istället en högerparentes. Så min, och sen inom parentes de variabler som medelvärdet ska baseras på, kommatecken mellan varje, inga blanksteg någonstans. Så klickar vi på OK. Så, om vi kikar på datafilen. Så har det dykt upp längst ut till höger här, så har det dykt upp en ny variabel som mycket riktigt heter AFV. Och då är det så att värden här baseras på värden i de där åtta variablerna. Och på alla dem är det så att ju högre värde man har, desto högre grad verkar man ta avstånd från den här våldshandlingen. Och på alla åtta är det så att maxvärdet är 7 och minvärdet är 1. Så man kan maximalt här ha värdet 7 och minimalt 1. Och då har vi en person här till exempel som har värdet 7. Person nummer 9. Okej. Det här visar helt enkelt att den här personen har svarat. Ja, vad har den svarat? Den har svarat 7 på frågorna 1, 3, 9 och 14. Och så har den här personen svarat 1 på frågorna 6, 7, 8 och 10. Och det är alltså maximal grad av avståndstagande från våldshandlingen. Så den här personen verkar göra en väldigt negativ bedömning av den här våldshandlingen. Tar i väldigt stark hög grad avstånd från våldshandlingen. Och här har vi några andra med 7 år. Finns det någon med en lågt värde här? Generellt sett verkar vara rätt höga värden. Här har vi en som har relativt låg värde. Okej, 2,9. Så den här personen verkar ta avstånd från våldshandlingen i lägre grad än de andra. Speciellt med de som har värdet 7 här. Så det här blir helt enkelt ett mått på i vilken utsträckning man tar avstånd från våldshandlingen. Okej, och då ska vi göra likadant för de